allesammans och välkomna till en ny vlogg på min kanal. Vi är på väg ut nu. Innan vi ska ut genom dörren så tänkte jag bara visa den här toppen. Alltså jag köpte den här på Gina Tricot när jag var i Sverige. Alltså hur ska jag visa bakdelen? Kan ni se här? Jag vet inte, vi testar så här. I alla fall, den här toppen är så himla fin. Jag testar den nu, jag har inte använt den sedan jag kom hit. I alla fall, dagens outfit är typ så här. Ett par chinos i mjukistyg. Kavaj här. Från Zara. Med sån här trumpetarmar. Jag kan inte ens prata. I alla fall. Vi ska på café nu med mina två tjejkompisar. Mina väninnor. Så ni får följa mig genom dagen. Alltså jag är stressad som vanligt. Alltså jag har just spelat in en annan video. Klockan är 10:05. Jag skulle vara på café klockan 10. In i bilen nu. Skynda dit. Ooh, looking good. Skynda, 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 skynda. Hörrni, alltså jag är så less på att stressa. Alltså jag måste ta tag i mitt liv. Jag brukar ju generellt sett vara ganska bra på att planera liksom tider och komma i tid och sånt där. Men på sista tiden, det har inte varit lätt helt enkelt. Nu sitter jag alltså i trafikljuset. Jag ska träffa Madde. Madde har ni träffat, hon som är svensk. Och sen ska vi träffa Hewitt. Hon har också varit med någon sekund här på vloggen eller på kanalen. Hon är alltså en etiopisk superstar. Nej men på riktigt. Hon är alltså en skådespelare och modell. Så ja, det är lite kul att jag hänger med. Nej, men det är väl... Jag har aldrig sett hennes filmer eller någonting. Men... ja, jag vet att jag har ju några etiopiska följare här på kanalen som har faktiskt kommenterat och känt igen henne. Jag trodde aldrig att någon skulle känna igen henne, för jag har ingen aning om vem hon är. Men i alla fall så, det var lite kul att ni som faktiskt kollar på etiopiska filmer kände igen henne, helt sjukt. Men i alla fall så vi ska träffa dem, eller jag ska träffa dem två nu. För lite kaffe innan vi ska hämta upp Elvin, eller våra barn. Klockan är 10:31. Och vet ni vad, jag är först på plats av oss tre. Fint folk kommer sent, men tydligen är inte jag tillräckligt fint folk. Ja, så 30 minuter sen men ändå först på plats. Inte illa. Så här var ju det här kaféet. Jag har visat det i någon annan blogg. Det heter Steam Café. Och det är verkligen supermysigt inuti. Det är väldigt litet. Men väldigt fräscht och gott fika. Så vi går väl in och väntar tills de andra kommer in. 10:39 och Madde anländer. Hon kommer med sin son Christian. Okej, 10:40. Nu droppar nästa in. Hewitt. Hon heter inte Hewitt, det är bara jag som inte kan typ uttala hennes namn. Nu ska vi gå och skälla ut henne. Hewitt. Are you okay? You're late. I'm sorry. You look good. Thank you. I just told them you're 40 minutes late. Oh my god, I'm so sorry. What about Mahi? She's here. Oh my she god. Just came. I was the first one. I thought I was gonna be really late. My god. And I was so waiting sorry. You guys. I'm sorry. Okay, so you have to say hi to, you have some fans in Sweden. And they're like, oh my god. That's so nice. So I always call you Hewitt. But what's your real name? It's Hewitt. It's Hewitt. I can't even say it. I just told them. Where's Mahi? Mahi's here. Oh, Christian. Okej, i alla fall, nu är det dags för fika. Så att nu har ni fått hälsa på henne. Så att... In Swedish. That's in Swedish. Okej, vi ses på skolan. Hej då. Där hörni, nu är vi, jag, och ska hämta Elvin på dagis. Och här kommer Madde. Madde? Hon kommer körandes här. Jag ska visa henne parkering.
du kan parkera här. Har du parkerat här? Jag tror det, jag hoppas det. Egentligen tror jag inte man får parkera här. Här är ju en dörr som typ folk bor på. Men, ja, vad gör man inte när det inte finns någon annan parkering? Visst var det trevligt idag? Ja, det var jättetrevligt. Hej! Håller du att filma? Ja. Madde, hon är lite blyg, men sakta men säkert kommer hon mer och mer in i min kanal. Det är bra. Ja, men som sagt, hämta barnen och så ska vi faktiskt till min svärmor för att käka lunch. Så vi ses sen. Nu har vi kommit till min svärmor. Elvin har gjort den, titta. Vi måste se. Det är en snöstjärna. Ja, don't touch it. Okej, så nu är det dags för lunch. Alltså, jag är så himla hungrig. Wonderful. Nu ska min bil bli tvättad också medan vi är här. Golfbrallor. Ostor. Så nu ska vi käka lunch. Jag har inte ätit någonting. Jag är så hungrig. Det var så trevligt på kaféet med en sån här tjejtalk. Tjejtalk, girl talk. Men nu är lunch. Jag håller på att svimma. Så, då är alltså maten framme på bordet och Elvin har börjat att äta etiopisk mat. Kolla hur söt han är. Och så med sin lilla julstjärna, eller snöflinga. Mmm, var det gott? Ja, så nu är det matdags. Sådär hörni, då var jag tillbaka i bilen och det var dags för att följa min svärmor på ett möte. Hon ville att jag skulle haka på så att då beger vi oss där. Hon åker i sin bil och jag åker i min bil. Så att vi ses där. Hey Liam, are you trying my shoes? Hey Liam. Hey, ska du testa mammas skor? Ska du testa mammas skor? Va? Vad säger du? Min stora pojke. Jag testar dem då. Jag kommer precis hem och Liam står och testar mina skor. Det är ett kaos här hemma. Oh, vilken fullspäckad dag. Det känns som att jag inte hunnit varva ner heller någonting. Liam, har du haft det bra? Har du haft det bra? Kan jag ha kiss? Nej. Liam har börjat pussats. Åh, hur söt. Mitt lilla troll. Så, nu är jag hemma i alla fall. Gud vad skönt, nu ska jag inte gå någonstans ikväll. Nu är planen, jag ska byta om. Jag har halvvägs bytt om. Mjukisbrallor på. Oj, oj! Mjukisbrallor på, jag ska byta om upp till. Sen så ska jag träna tror jag ikväll. Men jag ska redigera, jag har en hel del material jag måste redigera. Så att redigera, kanske snacka, sen träna, sen middag och så vidare. Vi får helt enkelt se. Och så ska jag ta upp en dagens fråga också innan det är för sent. Alltså jag kan inte träna i smink. Det är typ det värsta jag vet. Ansiktsmask, jag har duschat håret, jag har tränat och ansiktsmasken är på. Ja, kom in! Kom in! Hej! Ska du få gröt idag? Eller vi ska få lite kvällsmat. Jag har såklart svensk risgrynsgröt. Så att nu ska jag bara värma upp lite till honom. Så ska jag svara på en dagens fråga. Då hörni, var det dags för en dagens fråga. Och dagens kommer
frågan kommer från Amité och den lyder: två frågor. Vilket språk pratar du med barnen och din kille och vad jobbar du med? Vilket språk jag pratar med barnen är svenska, engelska och lite etiopiska. Och med min kille så pratar jag engelska och etiopiska. Och vad jag jobbar med, jag jobbar ju typ med YouTube. Det är typ hobbyjobb. Och sen är jag ju som hemma med Liam, han är bara ett år och två månader. Så jag har liksom inte kommit igång med något mer jobb. Men jag kommer successivt starta en massa projekt framöver som ni kommer få hänga med på. Så jag är lagom snygg i mina flätor. Men jag ska platta håret och då är det lättare att lägga i flätor så här först. I alla fall, nog om det. Så det var svaret på dagens fråga. Vill ni att jag tar upp er dagens fråga så kommentera det här nere. Så att nu ska jag käka middag, för övrigt vi äter middag väldigt sent i Etiopien. Eller försiktigt. Kom, Lea, kom. Klockan är alltså 8:30. Liam, kom. Klockan är 8:30, vi har inte käkat middag än. Så att det är inte riktigt svensk middagstid här. Hungrig. Men nu åter till att vara mamma. Det är kaos här hemma. Så att jag vill bara säga tack så jättemycket för att ni tittade på den här videon. Och så ses vi i nästa. Puss på er, ta hand om er. Ge mig en tumme upp också. Hejdå.